Bare sille på begge sider. En kirurg nærmere bestemt. Just återvänd från militärtjänst i Afghanistan. Har jag rätt? Det är självklart. Ni har suttit ihop er manschett med Lambert Stygn. Som förstås bara används av kirurger. Det är ingenting att bekymra sig för. Egentligen ganska självklart, min kära Dawson. Jag tror att jag känner doften av de underbara ostbullar ni har bakat. Varför kan vi inte bjuda våra gäster på några? Det är inte så noga. Och tråden är den speciella sorts kattgutt som man lätt känner igen på sin genomträngande lukt. Som man bara hittar i de afghanistanska provinserna. Ett geni förvridet av ondska. En brottets Napoleon. I åratal har jag försökt fånga honom och jag har kommit nära. Så väldigt nära. Men varje gång har jag precis sluggit ur mitt grepp.